Ingrid. Du vill väl inte att vi ger den här möjligheten till någon annan, va? Eller? Jag behöver bara lite mer tid. Tänk på saken. Mm? Så kan väl du komma förbi mitt kontor senast på torsdag. Förhör med Linnea Dahl. Idag är det den 13 mars 2019. Klockan är 14.32. Närvarande är poliskommissarie Johanna Norrbom och kriminalinspektör Martin Thor. Linnea, kan du berätta för oss varför du är här? Tack. Men hur är det med dig? Hur mår du, Fredrik? Jag kommer ihåg den tiden. Du vet, var lekparken. Barnen verkligen älskade julafton. Till och med kul att byta blöjor ibland. Så, ni har mycket att se fram emot. Jag hör henne fortfarande. Trauma kan få människor att inbilla sig saker. Har Charlotte åkt till kyrkogården? Du måste ta ett ordentligt farväl, Arthur. Jag är inte redo att ta ett farväl. Ni båda förtjänar frid. 15 är fortfarande väldigt ungt. Alltså, du har gott om tid innan du... Gott om tid? Vadå, du var ju 15 när du började. Släpp mig!